Okej, jag är tillbaka. Min musta kom in stormandes. Wow. Jag måste bara andas. Jag kom på att jag inte andades innan jag började spela. Men min musta stormades in. Och det var larm på gymmet. Så vi fick stiga dit. Jag fick hjälpa. Det var inte mycket mer med det. Så okej. Det var rätt kallt också. Jag stack mig short. Så ja. Yeah. Men nu jävla. Yeah, you good, dude. Vad är det som låter? Nej, han sköt mig så att... Okej. Pilbögen var jävligt uppe, måste jag säga. Hittar inte alla mig? Vad är så? Stealth! Jag borde få Nobelpriset för stealth. Helt allvarligt, jävla. Vänta, ärligt? Okej. Okay. Visst, alltså jag... Det... Fuck. Fuck. Oh! Okej, det är lugnt. Det är inte lugnt. Parkour! What? Jag klarade! Jag klarade! Really? Fuck. Okej, nu måste jag fokusera plus på hata samtidigt, för det blev ju fan. Kom. Var kan jag lägga... Jag vill göra detta stealth som fan, alltså. Jag vill inte fejla. Snälla, kolla inte hit. Really? Ska jag springa för det igen? Jag tror inte... Det är så lätt. Det är nästan omöjligt att döda folk med denna. Vänta, dödar jag en? Rikt. Okej, nu kommer alla rusha mig. Så jag är så jävla död. Där är en precis bredvid mig. Såklart. Okej, jag behöver bara heala mig. Men saken är, när jag healar mig kommer de motherfuck komma.
Okej, healar mig en sista gång. Sen tror jag går rampage. Fuck, den kommer inte skada mig väl. Okej, han är under. Det kommer bli så svårt. Den killen har inte mycket HP, så. Jag sa det, jag ska klara det här. Okej. Vi behöver ett vapen. Detta. Give me that shit. Och lite tur. Döj, Golden Piff. Döj. Är han där? Jag går för den här snubben. Sen tar den sista nu. Okej, där är en snubbe kvar. Jag är helt koncentrerad. Shit, my god, vad jag är koncentrerad. Wow. Tänk så hade jag dött av hand. Alltså jag hade inte blivit glad. Ni hade sett världens rage live. Jag skojar inte. Alltså jag hade dödat någon järel. Nej, alltså jag skojar inte. Jag hade blivit riktigt pissed faktiskt. Men vi klarade det. Kom igen. Wow. Så tydligen har de här inte hört allt skjutande av någon anledning. Och vi ska bara gå här lite fint. Okej. Nu... Fuck. Han ser inte oss. Varför blir det sån sak? Jag var fan så huvud. Okej, vi bara var bo. Jag tror inte det finns någon bo. Okej. Detta ska vi klara. Detta verkar som det här är mindre folk liksom. Headshot hela tiden. Headshot all day. Jag vill inte rusha för mycket, för vi vet redan hur mycket de skadar, liksom. Och sen är en rakt framför mig. Okej. Okay. Så, det var inte så svårt. Sen diamanten är här uppe. Skitbra, alltså. Ja, okej. Okay. Nej. Fan vad fett. Inte för att jag nuddar låset precis, men... Okej, helt allvarligt. Ska det... What? Ja, okej, Bea. Jag ska bara hämta lite mat. Ska bara gå och köpa lite pizza. Nej, men ärligt. Vad fan? Vad tänk... De vet inte att jag är här. De vet inte att jag är här. Okej, jag har en precis bakom mig just nu. Alltså alltså inte bakom men utanför huset. Åh! Det ser äckligt ut, men det är en ruby tror jag. Oh shit. Jag tänkte alla försvann, men de var kvar. Skojar du? Inget ammo. Stop firing. Vad fan? Stop firing. Jag menar. Nej, det var inte. Wow. Jag hatar den här animationen. Den är äcklig och den tar ett år. Den är bra. Den gillar jag. Vem fan skjuter på mig? Är du efterbliven? Protect the stone. Fuck. Jag var tvungen.
I had to do what I gotta do. Okej, nu ska vi inte waste ammo. Åh, det är en OP fuck. Nej. Okej, vi hittar ammo, bra. Kom igen nu för fan. Pengar. Oh! Wrecked. Det var rätt fett, måste jag säga. No! Jag tänkte åka på dem. Fuck it, vi springer. Det är 60 meter. Ding, ding, ding. Skulle inte gjort det. Jag ångrar allt. Jag skojar, jag är MLG optik. Det är lugnt. What? Det var inte den killen. Den killen är rätt uppe. Och nu har jag slått på ammo. Jag vet. Nej, fan, så rushade han mig. Jag skulle springa den. Jag skulle köra tactics, men... Okej. Okay. Jag tycker väl att vi springer för det egentligen. Eller? En kill kvar. Han kan vi no-scopa. Okej, okay, rekt. Och nu, okej. Okay. Om det kommer någon nu så kommer vi köta. Okej, okay, jag skojar. Vi har knappt något ammo. Men skitsamma. Vi tar den här bilen. Eller? Ja, ah, fuck it. Vi kör, okej. Okay. 50 meter. Jag hoppas att det inte är längre. Jag tänkte köra upp där till vänster, men man kunde tydligen köra här med. Om jag inte fuckar upp helt nu. Fuck. Hoppa ut! Jag vill helst inte dö nu. Nej! Skojar du? Jag var typ 10 meter ifrån. Vi stealthade den. Jag tycker vi kör på lite mer stealth. För det gick lite. Ja, det var inte meningen att man skulle gå upp där. Det gick lite åt helvete om man kan säga så. Tydligen så kan man inte gå här heller. What the fuck? Är det meningen? Det är ju för fan meningen att man ska ta bilen. Men varför var det så svårt? Vad fan, det var ju Mission Impossible. Nej, vi kör. Let's go. De skulle fixat så att sakerna där framme rörde sig mer. Jag tänkte säga att de skulle fixa att de skulle röra sig, men de rörde sig tydligen. Men jag menar att de kan typ ramla ner och sånt skit, för det kan de ju inte. Obviously. Åh, man skulle hit. Rikt. Än så länge är det lugnt. Okej. Om man följer vägen så blir det lite lättare. Ja. Vi körde och volta, men vi klarade. Provide your support and complete missions for Amita Sabal and the Golden Path. Okej. Adjö. Okej. Jo, 500 XP. I guess, tack. Detta vapnet gillar jag. Så vi kommer köra med det. Revolvern kommer jag nu ta därmed. Ja, vi kör vidare. Fan, jag trodde man kunde ta den. Så H, vem fan är H? Hork, okej. Okay. Var är Amita och Sabal nu då? De är ingenstans. Så vi ska väl göra H då antagligen. Skulle jag kunna tro. Så vi har revolver och en IOP assault rifle. Det är skit nice. Nu ska jag vara fucking king. Wow, okej. Inga comments. Okej. Jag är kass. Åh, har en bil nu. Det var bara positivt. Var det hela tiden kan? Wow. Det första jag gör är att fastna. Härligt.
Är det bara jag eller? Oh jävlar, smooth. Det är lugnt. Den går lite saktare nu, men det är lugnt. Vi är snart framme. Jag kör faktiskt allt jag kan. Jag skojar inte ens. Fan vad tråkig Adjai är. Adjai, wow. Sa han bananas? Ja, ja, okej, okej. Fuck. Okej, det blev lite mycket. Okej, det var bara han, tror jag. Det var absolut inte bara han. Speak no evil. Okej. Vi borde göra fler sådana här instant healing shits. De är så jävla bra. Och jag wastar helt för mycket ammo, märker jag. Men, vad ska vi? Åh fan, hit. Vi tar den här bilen. Min typ försvann. Vart tog min vägen? Okej. What? Skojar du, ska vi upp igen? Really nigga? Skojar de? Jag var... In before, du måste göra om det här missionet. För då buggat eller något. Alltså då... gör jag inte det. Nej, helt allt. Alltså jag hade inte pallat det. Jag hatar att jag om saker jag redan har gjort. Det var inte det jag skulle göra, men okej. Det är typ det värsta jag vet. Wow. Ja, alltså jag hatar det. Kolla om filmer är rätt tråkigt också. Om de inte är extremt bra. Det är liksom, om de är extremt bra så är det klart. Då kan man kolla den på typ 2 gånger. Eller jag kan kolla på den typ 2 gånger. Max 3. Sen går det inte mer typ. Eller ja, det har inte kommit ut någon film. Jag har velat se så många gånger i alla fall. Nej, jag vill inte till Himalayas. Himalayas. Måste dit igen. Oj. Jag lovar. Samma mission. Jag kommer kasta ut hela min hela datorn. Plus alla skärmarna. Om det är samma mission. Okej, det ser ljust ut. Just det, positivt. Eller? Jag skulle bara försöka. Om man får piloten liksom bara boom. Flyver hela ner. Kan man åka helikopter i detta? Eller alltså köra menar jag. Nej, vet ni vad? Det här är slutet av den här sektionen. Tack som fan för att ni kollade. Gillar ni videon så skriv att ni gillar den och klicka på gilla liksom. Jag har sett många, typ 2-3 stycken, skrivit på nästan alla videos. Och jag har inte en namn just nu, jag kan faktiskt kolla lite snabbt. Och det är sjukt, respekt bror. Nej men det är nice. Jag har fått en ny kommentar här. Ax Basso skrev någonting. Han började fundera på att skaffa Far Cry 3 på grund av mina videos. Det är nice. Sen, jag ska hitta den här killen. Daniel Jonsson. Jonsson. Jag tror det är han som kommenterar på typ allt att han gillar videon. Och respekt alltså. Nej men tack. Jag har laddat upp en video varje dag nu. Så det är kul att få lite respons kan man säga. Men det var allt för mig. Gilla om ni gillar. Vi hörs. Aye.